Honka! Honka. Sverige, Sverige. Vi är Honka, det är Finland. Come on, dude.
Jag ska börja med det här. Det är bara fina.
Thank you.
Yeah.
It's a good goal. Yeah, it's a nice one. Bad for us, but yeah, great goal. Yeah, you win some, you lose some. Taxi, taxi.